God morgon gänget och varmt välkomna till en ny vlogg. Alltså jag är så taggad. Det här kommer bli en så rolig dag. Klockan är typ runt 11 nu. Jag har precis lockat mitt hår, håller på att packa i ordning lite. För att klockan 12 så kommer min kära mor och far hit till Stockholm och plockar upp mig. Och därefter ska vi åka vidare till Örebro. Och vad fan ska ni göra i Örebro kanske ni tänker? Jo, jag, mamma och pappa ska åka till Örebro för att se bolaget. Men det här ska bli så kul. Jag ska alltså typ på festival med mamma och pappa. Nej, jag vet inte. Det är det här, jag vet inte riktigt hur upplägget är. Det enda jag vet är att bolaget ska köra och det är därför vi åker dit. Och för er som inte vet då så är min bror med i det här bandet, bolaget. Så att det är därför vi åker och stöttar och kollar. Ja, vi får se hur det här blir. Jag vet exakt lika lite som ni. Så det här blir ju en åktur. Men det ska bli så kul för mamma och pappa. Jag har ju redan sett bolaget i sommar. Men mamma och pappa har ju inte gjort det. Så att det var därför den här idén kom till. För att ja, de vill väl se sin son göra sin grej. Så att de frågade mig helt enkelt. De bara, Linn, skulle du vilja hänga på till Örebro? För vi kan fan inte åka dit själv som två muppar. Och då sa jag självklart. Så då fixade William tre biljetter. Och idag är dagen. Jag är typ orimligt taggad, det skulle bli så kul. Jag vet också att det vet du ska köra. Och Loan tror jag. Så det är väl någon liten så mini-festival, mini-konsert. Ja. Jag har också en tjejkompis som bor i Örebro faktiskt, så att jag antar att mamma och pappa inte kommer vilja liksom gå ut och klubba efter spelningen. Eller man vet ju aldrig, min Jonas Alvor, men nej, men så att jag kanske ansluter till deras gäng då. Det kanske blir en hel kväll för mig. Vi får se. Jag måste i alla fall packa ordning till sista nu. Det har varit lite svårt att välja outfit för att det ser ut som det ska regna exakt hela dagen och kvällen i Örebro. Men skitsamma. Vi hörs när vi rullar mot Örebro. Men snälla, jag måste ju visa. Jag åker ju självklart i våran nya fleece som släpps på måndag. Alltså idag när den här videon går live. Det här är våra nya färg på fleecen helt enkelt. Cream heter den. Alltså den är så jäkla fin. Ja, den är så snygg och skön. Det är ju verkligen perfekta plagget nu i höst. Så den här släpps alltså måndag klockan 19. Det här blir reklam för LXA. Men ska vi åka eller? Här kommer de. Hallå där! Festivalgänget! Hej då! Kommer långt härifrån. Ja, nu kommer regnet. Okej hörni, då har vi checkat in. Jag har ett eget rum här. Det blev lite trångt om vi skulle bo alla i samma. Hello Örebro. Alltså, vädret är ju... Men vi är taggade, vi är glada, vi har lyssnat på bolaget hela resan hit. Och jag ska ju typ börja fixa mig nu på en gång. Klockan är alltså nu snart 3. Och klockan 5 redan ska vi käka middag. Eftersom vi sen ska vara på själva området vid, vad sa vi, 7 typ. Vi får se vad vi har framför oss. Och man bara, om det kommer finnas något typ av tak. Alltså det regnar verkligen. Det kommer sluta med att vi ser ut som blöta katter allihopa. Men det här är i alla fall looken jag tänker mig. Dock var det ju det här med vädret och att jag ska ha på mig liksom en genomskinlig topp. Jag tänkte ha den i alla fall och sen en vanlig bralett under. Och de här lioness byxorna. Och så bara ett par sneakers. Sen har jag också med min till look. Det här är faktiskt ett prov. Ett LXA-prov på ett par kostymbyxor. Och så den här toppen då. Men den känns lite boring kanske. Vi får se, jag får testa. Men jag tänker att vi börjar med sminket i alla fall. Kolla, nice. Värsta makeup station. Det här blir skitbra. Jag ska se om jag kan få igång någon musik. Vänta, det här är så mysigt. Och så regnar det liksom utanför. Bluetooth. Vi har gått på jävla massa grejer. Va? Oj, godis och grejer. Men gud, nu blir det första förfesten här liksom. Woho! Ja, men jag tog två. Det var fyra, vem är den fjärde gästen då? Är det någon surprise? Exotica. Vad står det? Står det någonting på den? Exotica, erotica. Oj, jag har verkligen inte läst på den. Hey, let's get this party started! Fy fan vad gulligt. Pre-party! Här är när man festar med sina föräldrar.
Då är det jävlar namn och kvalitet. Mm. Och så gärna med bolaget plus, det vet du, plus Luami. Luami? Det står inte Luami utropstecken eller? Okej hörni, det här blev alltså min final look. Blev ju självklart inte något av det jag hade tänkt. Jag tänkte att det skulle gå bort att ha sol på grund av regnet. Men det är så jäkla kvavt ute. Så att jag tänker att det kommer ändå vara varmt liksom. Så att så här ser jag ut. Men nu drar vi och käkar. Vill ni visa era looks innan vi drar eller? Ska vi börja uppifrån och ner eller nerifrån? Visa bara din festival look. Det är inte en festival look utan det är typ såhär pappa på stan. Ja, kolla vad fin. Är du taggad? Ja. Är du mest taggad på bolaget Luam eller det vet du? Okej, nu sitter vi på en restaurang som heter Yuzu. Har beställt in lite drink. Regnet vräker ner här utanför. Krom, en pata negra emulsion och sen lite salt då. På rave. Vänta, är det så här min kamera ska må nu? Okej hörni, vi är tillbaka hemma. Alltså, vad har man varit med om? För allt här blev ju inte riktigt som jag hade tänkt. Eller vloggen blev inte riktigt som jag hade tänkt. Upplevelsen i sig blev absolut som jag hade tänkt, om inte bättre. Men vloggkameran strök med helt enkelt. Jag kollade också tillbaka på några av klippen från själva konserten nu när jag kom hem. Och alltså, det kom ju in vatten i mikrofonen och linsen sekunden jag liksom satt min fot på det där området. Så det är ju liksom dåligt ljud och dålig bild. Men annars, 10 av 10 vlogg. Nej men fan förlåt, det var, alltså jag borde ju ha kunnat räknat ut att det där inte skulle gå. Att liksom stå med en kamera ute i spöregn och tro att men det här blir nog bra. Alltså, men jag hoppas i alla fall att ni hann få någon slags känsla av hur det här var och hur kul vi hade det. Alltså ja, vädret hade kunnat vara bättre, men det gjorde ju också att så här, vi kommer ju aldrig glömma den här kvällen. Alltså, jag, mamma och pappa gick runt där i våra regnponchos. Såg ut som, jag vet inte vad. Vi har också tagit så mycket bilder. Vilket är kul, men alltså ni kan ju tänka er hur man har sett ut. Alltså, att jag liksom lockade håret och bestämde outfit i timmar. Det var ju onödigt om man säger så. Men tusen tack till alla som kom fram, det är inte det jag menar. Det är väl bara att, alltså brännbilderna. Men fan vad kul vi hade. Och tyvärr så fick ni inte följa med efterspelningen. Men vi gick ju alltså ut. Hela tjocka familjen. Alltså. Jag, mamma och pappa hängde på bolaget som plåster. Gick ut med dem och hela gänget. Bara inbillade oss att så här, de vill ha oss här. Det är klart de vill, ja. Vi var på ett ställe som heter Strömpis, kan det heta så. Och alltså shout out till alla gulliga tjejer som jobbar där. Fan vad ni var fina mot mig och oss. Det var faktiskt helt otroligt. Jag har faktiskt aldrig varit med om så trevlig personal på en nattklubb. Men allt som allt, vilket jävla bra beslut att vi åkte. Det var så roligt och jag är så tacksam att jag har den relationen med mina föräldrar att vi kan göra sånt här ihop. Alltså, jag hade inte velat göra det här med någon annan. Det är verkligen goals att
kunna och vilja hänga med sina föräldrar på det här sättet. Alltså att som kompisar liksom. Normalize going clubbing with your parents. Nej, men och jag är så stolt över William också, hela bolaget. De bara växer som det knakar och de är så duktiga och de är så trevliga och de är så jordnära och ödmjuka och bara bra killar. Men till en annan grej. När ni ser den här videon så har ju jag lanseringsdag med Alexa. Allt är lika roligt, speciellt när vi tar tillbaka någonting som vi vet att ni uppskattar. Flisen i färgen cream pratade ju jag om i början av den här vloggen. Så det är alltså den som lanseras nu idag och också våra älskade, älskade sweatpants. Alltså de här har ju vi gjort i många färger nu. Men de består ju liksom. Ni älskar dem fortfarande, jag älskar dem fortfarande. De är unisex. De är så snygga på både män och kvinnor. Det är sånt bra, rejält material. De håller. De går liksom inte ur tiden och ur stil, obviously. Eftersom de fortfarande är så eftertraktade. Så våra älskade, älskade sweatpants. Jag bäst storlek M. I de här. Och jag vill bara tillägga att de kan ludda en del i början. Men det är ett medvetet val från oss. Eller det är liksom en, eller vad ska man säga. Det var liksom en grej jag valt att brösta för att kunna ha det här materialet. För det är liksom en borstning på insidan. Och det är den som gör att det kan ludda något till en början. Men det är också den som gör att byxan är så otroligt skön och mjuk. Jag tycker liksom att det är viktigare än att de luddar lite innan man har tvättat dem. Och matchande till sweatpants en dag så släpper vi också våran sweatshirt. Och det är samma här, det här är exakt samma modell som våra tidigare bästsäljande sweatshirts. Otrolig passform, otrolig fit, otroligt material. Oversized, nice, något kroppad. Så den liksom slutar snyggt ihop med byxkanten. Jag har storlek M här också. Ni har sett de här plaggen förut. Ni älskar dem, jag älskar dem. De är otroliga och jag ville bara ge er en liten friendly reminder att det är det här som släpps idag. Nu ska jag pigga till lite här bara och sen ska jag faktiskt iväg till min tjejkompis Hedvig på en liten avskedsmiddag tyvärr, för att hon ska flytta tillbaka till Arizona. Hon och hennes kille bor där på grund av att han spelar hockey, så att de är bara hemma under sommaren. Och nu är det dags för dem att åka tillbaka. Så jag ska över dit nu och käka lite middag och bara hänga med henne och Majsan. Och vi hörs väl i nästa video. Puss!